inte. Ett sista försök, sen får det räcka.
men han är... Bygger fördämning. Ja. Ni vill ha mer vatten alltså? Ja, mer sport igen. Fan, vad snillt han är. Det är konsten eller ovänner? Ja, det får vi se snart. Det är alla konsten. Ja, precis. Hajt lite. De gick till botten med problemet. Nej, Mikael Pettersson. Du får använda de där knapparna.
Helvete också. Nära det. Skam den som ger sig. Det är ingen missa fegis. Just det. Men det är lite kladdigt kan jag tycka här inne. Ja.